ta ett andetag, hitta ljuset du har. Se hur blomsterbladen genom luften de far. Låt ett stjärnskott flyga genom natten klar. Blunda nu och tro så att du kan. Tänd en dröm, ge den ljus och den blir sann. Det finns ingenting som får oss att ljud. Är det bara jag? Eller var Star Darling-träningen extra jobbig idag? Oh, jävla stjärnor, ja. Ett negativt önskeklot! Oj, det är som ett stort mörkt moln som åker förbi. Och på tal om mörka moln, där är Vivica. Bara de allra bästa önskesamlarna kan ens gå nära ett negativt önskeklot. De är fruktansvärt farliga. Kom igen! Vivica, sluta! Va? Det där är ett negativt önskeklot. Ja. Mm-hmm. Jag vet det, stjärndåre. Du har inte kraft nog att hantera det. Snälla, ni är bara avundsjuka för att ni inte har kraft nog att hantera minsta lilla önskeklot. Visst, nudda det, jag bryr mig inte. Nej, snälla. Tror eller ej, vi vill bara inte att du ska göra dig illa. Jag kommer inte göra mig illa. Jag ska bevisa att jag är en mäktig önskeuppfyllare. Hur? Genom att läsa en önskan i ett negativt önskeklot och göra den positiv. Se och lär, förlorare. Impad. Lena stjärnor, är du okej? Bort från mig, stjärndåre! Hallå? Vi alla stjärnor, negativiteten från klotet har redan påverkat henne. Är det inte så hon alltid beter sig? Inte roligt, Scarlett. Vad ska vi göra med den där saken? Oh, vi måste dumpa den på en gång. Okej, men då måste vi alla jobba tillsammans. Vänta, betyder det att jag måste gå i närheten av den där negativitetsbollen? Ja, lilla fröken stjärnglans. Kom igen! Långsamt. Försiktigt, hela stjärnor. Sikta den mot förvaringsenheten. På tre. Ett. Två. Tre. Wow! Snyggt. Hur hade ni kraft nog att göra det där? Svavel också. Hela stjärnor. Ni är inte stjärndårar, eller hur? Oj. Jag såg allting, flickor. Ja, det gjorde Vivica också. Mm-hmm. Och jag kan ta hand om det där. Lady Stella! Du kommer inte tro vad som hände! Stjärndårarna laddade mot mig helt utan anledning! Den här extra hjälpen de får funkar inte! Jag håller verkligen inte med, Vivica. Ni har alla utvecklats så mycket och jag har hopp om att när det är dags för er att åka ner till önskevärlden så kommer den positiva önskenergin som ni tar med er hem att rädda Starland. Tack vare er, Star Darlings. Ja!